Salah. Igual. Ese color, color miel, amarillo herbero, verde. Ford, Ford 50, C50, Time 50. Llegando yo a casa de... No, por allá.
Yo pisáis. Det är nog varmt där när hon kan få det. Ja, för det här är katolikland. Den här är stannade mycket. Den är faktiskt på mitt bättre om det här bilden med sista. Ja. Så stor. Så populära. Du kan ha bilder som så. Ja. Du kan ta bilder som så ge dig. Thank you.
del coso. El kayak. Hace kayak, ja. Orange can have those two songs.